Here we are back with the 4th episode of War in Our Time. One is not strong. Check out the original video in the description. Like, share and subscribe. And a shout out to our newest channel member, Sven. But let's get into it. Vi befinner oss mitt uppe i en väldigt omvälvande period. Sverige har nu brutit med 200 år av alliansfrihet och gått in i NATO. Vad innebär det här för Sverige och försvarsmakten nu och i framtiden? Och vilka förmågor tillför vi alliansen? Vi bryter sändningen här för ett viktigt meddelande till allmänheten. I en värld som splittras och söndras är kanske samarbeten och allianser den enda vägen framåt. Liten är svag och ensam är definitivt inte stark. Att se till sin nästa och hjälpa till där det behövs som allra mest är ju inget konstigt eller främmande egentligen. Och det är definitivt inget nytt för ett land som Sverige. Efter andra världskriget så befinner sig Europa i en politisk och ekonomisk kris. Det finns ett öst och ett väst. 1949 så undertecknas ett försvarssamarbetsavtal västländerna emellan. If there is anything inevitable in the future, it is the will of the people of the world for freedom and for peace. We have no aggressive purpose. We will not use our strength for aggression. Det innebar i korthet att en attack mot ett NATO-land är en attack mot alla. Kalla kriget, ja det kommer och det går, och efter östsidan och Sovjetunionens sammanbrott i och med Berlinmurens fall så skriver fler och fler länder under NATO-medlemskapet. Which is very true. You are not really strong alone, especially in sort of today's world. Look at Ukraine and Russia. They're both suffering massively, and they are looking at support from other countries, whether it's weapon systems, ammunition, money, kit and equipment, personnel, whatever it is. They can't do it on their own, just especially with technology nowadays. And some nations being stronger than other. But even if you go back to World War I, World War II, it was never just one country. It was always, you know, a group of countries, allies, versus the enemy with their allies, whoever you looked at as the enemy. Joining NATO, you would have thought after World War II, and especially World War I, them being so serious, and you would think people would not want that to happen again. There'd be some sort of treaty, or everyone would like to join NATO to prevent it ever happening again. But that's not how the world works. But it's interesting now that Sweden has made that alignment after 200 years of non-alignment. Possibly does show the current state of the world at the minute. Because if they are joining, they're joining for a reason. Vi har haft militära samarbeten under många år, men vi har haft det under andra premisser än att vara allierad. Och det här är väl en kunskap som kanske inte har varit så spridd i Sverige nationellt. Jag tror många svenskar har trott att vi har varit neutrala. Neutraliteten upphörde i princip efter kalla kriget och vi gick en annan väg. Däremot har vi varit militärt alliansfria. Och det här är ju såklart även till hjälp för oss att snabbt komma in i alliansen. Nu är faktiskt hela Norden ett sammanhängande försvarsområde. Oerhört viktig geografi för NATO.
Från Danmark, Sverige, Bornholm, Gotland, Finland och så ända upp till Nordnorge och Barents hav, Arktis. Yes, huge. You think that northern corridor, which used to be, I wouldn't say open, but the countries hadn't really chosen an alliance, especially most recently Finland and Sweden, with the borders to the east. A lot of the countries to the south of Western countries were part of NATO, but up in the Baltic region, they were not. So they didn't really have that signed document, that allegiance to NATO. So if anything did kick off, there was sort of a corridor, whether it was land, sea or air, where possibly eastern countries could have attacked from. But now that border, that sort of area between sort of Russia, Finland, Russia, Sweden, even including Norway, like I said, land and sea, is a lot stronger because they're more united under NATO. You got Article 5. So that front is, what you could say is more well protected, better protected. Det är svårt att hitta 5 länder som har så mycket gemensamt som de nordiska länderna. Vi har förvisso olika historiska erfarenheter av krig, konflikt, ockupation. Vi har delvis olika strategiska kulturer, men vi har också enormt mycket gemensamt. Både vad gäller intressen och vikten av att ha en regelbaserad världsordning, transparenta regler för export och handel, vikten av demokrati, mänskliga rättigheter. Var för sig så är de 5 nordiska länderna relativt små ekonomier, inte jättemycket inflytande på världsscenen, men om man slår ihop dem så motsvarar det en G10-ekonomi. Så att i den mån det går att synka våra analyser och synka våra strategiska prioriteringar, så finns det möjlighet att kanske få större genomslag för genuina nordiska intressen. Det betyder inte att vi ska skapa en klubb i klubben, att vi ska bli ett litet nordiskt NATO. Det är inte alls tanken, utan tanken är snarare att vi genom att stärka säkerheten i Norden gemensamt kommer att skapa en mycket mer starkare och säkrare Europa och allians. Too right, and something else that they have in common from what I've heard, they are some of, if not the best places to live in the world. Whether financially, safety, one of the best views, nicest countries, cleanest countries to live in. From what I hear, Nordic countries are some of the best to live in. But like she said, that Nordic corridor, the Baltic Sea, land, air, it's just a much stronger alliance, much stronger sort of international borders to protect anyone sort of from coming in from the east. Från ryskt perspektiv så hade de säkert sin egen framtidsanalys där man agerade på en idé om framtiden, om vad en invasion av Ukraina skulle kunna leda till. Men det som är tydligt är ju att de konsekvenserna som skedde av invasionen var nog inte alls som i linje med Putins analys eller intressen. Det faktum att Europa och NATO kom samman på det sätt som man faktiskt gjorde. Jag är ganska säker på att han inte hade tänkt att Sverige och Finland skulle söka medlemskap i NATO som en konsekvens. Och det visar på just komplexiteten i krig och komplexiteten i att försöka förutsäga vad som komma skall. Rent generellt så är resonemanget att under överskådlig tid så kommer Ryssland att utgöra ett hot mot alliansen. Det finns inga tecken just nu som säger något annat. Och där är vi helt enkelt. Det här för oss in på Sveriges roll i NATO. Det vi ska tillföra alliansen är en viktig del av den så kallade avskräckningsstrategin. Det ska helt enkelt vara för kostsamt för Ryssland att angripa ett NATO-land. Gör man det så får man 30 plus länder mot sig.
Yeah, if you attacked a NATO country now, it would literally be the biggest world war. Like I've already said, we're sort of pre-war / already started a World War III when it comes to cyber attacks, misinformation, anything like that. But if it was hot, kinetic world war, it would be huge if anyone, not just saying Russia, anyone attacked a NATO country, because you're going up against such a large force now because of Article 5. That's why, is it a possibility? Yeah, it's always a possibility. But will it actually happen? No one knows. You can't predict the future. You can get as much intelligence as you possibly want. There's always going to be some form of attacks, whether terrorist attacks, cyber attacks, propaganda. But you can't actually predict the future. You can sort of work out who your enemy are, what they're doing. But we can't say in 2 or 3 years, are we going to be in a hot kinetic war? We don't know. It's looking like we possibly could, but no one actually knows. But if it does ever happen, and it happens to a NATO country, oh my God, it's pretty much the end of the world, because the damage would just be astronomical. Because it would be so many countries. Say it was Russia, not saying it would be. They would end. You've got BRICS, you've got China, North Korea, Russia, who, when it comes to personnel, an immense amount of personnel, immense amount of weapon systems. So yeah, it's just, you can't even imagine how bad it would be. Men man kan inte som enskilt medlemsland skrota sin egen försvarsmakt och tro att man ändå kommer att bli räddad om man blir anfallen. Artikel 3 i NATO-fördraget innebär att varje land måste kunna besegra en högkvalitativ motståndare på sitt eget territorium. Om det inte går så måste man i alla fall kunna fördröja honom tills dess att man får hjälp utifrån. Och det ställer höga krav på vad man i NATO kallar nationell motståndskraft, vilket alltså gäller i hela samhället och inte bara för försvarsmakten. I grunden så är det fortfarande Sverige som ska försvara Sverige. Yeah, too right. Still got to try and defend yourself. Det här är Muskötunneln. Den leder till den svenska marinens ledningscentral. Härifrån övervakas hela Östersjön, från vattenytan till havsbotten. The entire Baltic Sea is monitored. I och med NATO-medlemskapet så fyller den svenska marinen en viktig funktion för säkerhet och stabilitet i Östersjöområdet. Hur ligger liksom vår undervattenskompetens rent internationellt kompetensmässigt? Den ligger väldigt högt och vi går in med NATO med gott självförtroende. Vi är eftertraktade vad avser vår expertis inom undervattensdomänen. Vi brukar säga att NATO stärker oss, men vi stärker verkligen NATO när det gäller de bitarna. Främst är det såklart ubåtsvapnet. Vi har opererat i 120 år i Östersjön och det är ingen annan som har gjort det. Och det är vår bakgård och vi kan varenda vattenmolekyl. Yeah, this is the Swedes' territory. This is their domain. This is what they do. Vad man behöver känna till är att vi i marinen och i synnerhet i undervattensdomänen är alltid där ute. Vi har uppdrag som är spaning, underrättelseinhämtning, och då måste man jobba nära den man spanar eller inhämtar mot. Det innebär att vi såklart träffar på saker och ting där ute varenda minut och varenda sekund, och när du blinkar nu så händer det. I would love to know what's going on down there. I know you've had a few sort of espionage, sabotage attacks recently. You had the Chinese ship. They believe they left an anchor down on purpose. We don't know, to disrupt cables and gas lines.
I think what they're about to show here is this was the gas explosion. I reckon there's submarines entering waters nearby all the time. I'd be very interested to know, because it's such an important region, such important sort of like shipping lane within sort of Europe and NATO. I would actually love to know. You're never going to know because it's all going to be secret and classified. But I'm really interested to what they encounter all the time. Sammanfattat så händer det alltså saker hela tiden. Från saboterade undervattenskablar och gasledningar till spionage. Och så underförstått så är det mycket som händer som aldrig når offentlighetens ljus. And I've always said this, I've said it in so many videos, so much goes on in the world that you do not know about. So when people say we don't need armed forces, we just need peace, we don't need this, they're spying on us. Yeah, they're mostly listening to your conversations, listening to my conversations, they're not that important. It's not really much going on in my life. But there is a lot of bad things going on and the public do not know. Att ha kontroll på undervattensdomänen och Seabed warfare är därför livsviktigt. Härlig, look at them, how cool is Varför that? är det viktigt att Sverige har en egen kompetens när det kommer till Seabed warfare? Det är viktigt eftersom det finns så mycket värden som vi är intresserade av som finns på sjöbotten. Mycket pipelines som transporterar naturresurser såsom gas etc. Och många ledningar för kommunikation eller för transaktioner. Så man kan nästan säga varje gång man gör en banktransaktion etc. på sin mobiltelefon så har den varit ner och studsat botten. Så således har ju vi ett stort intresse att det fortsätter fungera eftersom det blir väldigt sårbart i samhället när det uteblir. I know I was never interested in joining the Navy, but you know when you see the ships like that out on water, it does look cool, doesn't it? And they're most probably one of the most used services within the military. The British Army or the Swedish Army you'll use, but mainly you do your main job if you're sort of close combat troops when a war kicks off. The Navy's always used. They're always sailing around the world. Östersjön har idag blivit ett hav dominerat av NATO-länder. Men fortfarande har Ryssland landsgräns mot Östersjön, vilket gör att även Sverige blir en frontstat mot Ryssland. Vi ska alltså inte bara kunna erbjuda allierade värdlandsstöd, vilket är en vanlig missuppfattning som många gånger hörs i media. Marinen måste förhålla sig till strandstaten Ryssland som har 2 strandhamnar då i Kaliningrad och Sankt Petersburg. Och det är ju en front som ligger i havet och det är där vi verkar. I wonder if there's any sort of standoffs regularly. Be very interested to know. Definitely testing each other's response times. Den tid som har varit när vi har som nation försökt lösa det säkerhetspolitiska problemet i andra länder har inte inneburit att marinen har slappnat av, utan vi har varit här hemma och som vi säger kört mjölken, hållit gränsen och tillsett att Sverige fortsatt har sovit gott. Först ut som Sveriges bidrag till det kollektiva försvaret är skarpa minröjningsinsatser i NATO-sammanhang och marina fartyg till stående NATO-styrkor. Svenska förband som verkar i Baltikum och stöd från flygvapnet till andra medlemsländer. Så från och med inträdet i alliansen så försvarar vi nu tillsammans vårt gemensamma sätt att leva. Och det kan jag känna att ger mig hopp i dessa mörka tider, att känna att vi står inte själva. That's a cool shot. Very cool.
Men hur robust det militära samarbetet än är så kommer det alltid finnas svaga länkar i totalförsvarskedjan. Länkar som är lite jobbiga att prata om, för om de skulle brista så finns det inget säkerhetsnät. Very interesting. Very, very interesting. Like I said, I would love to know what goes on in the Baltic Sea. Like, what encounters they have. And it's also, look, most people don't know, and I didn't know fully, NATO, just because you're under attack doesn't mean NATO is going to come running the next day. You've got to be able to defend yourself. You've got to be able to sort of stand your ground and hold your territory for as long as possible until help arrives. And you've got to be able to have that capability before you can even join NATO. So just because you may get invaded or attacked one day, it's very true, because other nations have got to look at the situation, assess the situation, call up their armed forces, prepare, get ready. They're not going to be there the next day. But if a NATO country was attacked, I think many nations would come to respond and aid as fast as they possibly can. And like I said, I wouldn't even want to imagine how bad it would be because of technology nowadays, weapon systems, just personnel numbers already are quite high. If World War kicked off, you've got conscription, national service, everyone will be called up. Populations are much bigger. Everyone thinks World War II was big. Casualties were just extremely high. Can you just imagine how bad they would be now? It'd just be crazy. But no one knows the Baltic Sea better than the Swedes or the Nordic region. It looks absolutely freezing. But they are the SMEs, okay, the subject matter experts within that sort of area. They know it. And it really does need to be protected because, like she said, you've got resources flying through there, so your gas pipes, all your sort of cables, data transactions, phone lines, whatever it is, a lot of it goes under the sea. People don't know this, but you don't just make a phone call and it just magically gets there. Cables laid years and years ago were there. All your pipes were laid years and years ago, and these need constantly protecting, because what people don't know, like we've said in this video and many times before, there are nations out there that either want to sabotage you, attack you, just disrupt you. And these encounters happen all the time on the streets, in the water, in the air. They're constantly being stopped. God knows how many terrorist attacks were stopped in the UK or Sweden, etc. that the public just don't know about. You get a handful in the newspaper, but there are hundreds more that are being stopped by these intelligence agencies and the armed forces. So very interested to know, and don't be so naive to it. Honestly, don't just think because we're so comfortable now, life is so easy, that everything is all okay, because it's not. There are always people out there trying to hurt you or disrupt you. Not trying to scare anyone. But thanks for watching. I'll see you soon.